Vad kommer att vara ett smak? Nej. Nej, come on, man. Det är bara ett skört av vad. Det är bara ett smak, så. Ja, kom on. Över det nu. Nej, där ska. Vantro. Nej, det är roligt. Minke. Mer med förmånen, 5 minuter redan. Han kommer att ta med. Då drar vi den.